20-åringens plan kidnappat diplomatbarn i Sverige för is. En 20-årig man från Bromma i västra Stockholm har gripits och ställts inför militärdomstol i Libanon anklagad för att vara IS-terrorist. Mannen har i förhör berättat om hur han tillsammans med andra misstänkta IS-terrorister i Sverige planerade att kidnappa barn till utländska diplomater i Stockholm. Min son är oskyldig, säger 20-åringens pappa till Expressen. Den 20-årige mannen är svensk medborgare, men han är född i Saudiarabien och uppvuxen i det palestinska flyktinglägret Ayram och söder om Syriens huvudstad Damaskus. Enligt underrättelsekällor med insyn i utredningen misstänks den häktade mannen sitta på mycket viktig information om terrorsekten IS verksamhet i Europa. Han har enligt Expressens uppgifter förhörts av 3 olika underrättelseorgan i Libanon under månaderna i häkte. 20-åringen greps i våras av Libanons underrättelsetjänst efter att han tillbringat en månad hos släktingar i det palestinska flyktinglägret Nar al-Bared i norra Libanon. Han blev rekryterad av en IS-chef i lägret Nar al-Bared 2015, långt innan han åkte till Libanon, hävdar en underrättelsekälla med insyn i utredningen. Svår krigsman är för IS 2015. IS-chefen i Libanon ska ha värvat 20-åringen i Bromma via täta kontakter på nätet. IS-chefen som anklagas för att ha rekryterat svensken greps av libanesisk underrättelsetjänst i samband med en annan utredning. Gripandet skedde redan innan svensken åkte ner till Libanon. Expressen har tagit del av förhören med IS-chefen som säger att han fick i uppdrag av en annan IS-ledare i Syrien att rekrytera medlemmar i Europa. Rekryteringen ska ha fullbordats med att svensken 2015 svor en krigsmannaed för IS, enligt förhören. Expressen har talat med personer i 20-åringens närhet som berättar om hur han förändrade tiden innan han reste till Libanon. Han blev plötsligt sjuk och hoppade av skolan. Hans familj tog honom till en psykolog som konstaterade att han led av en depression. Tidigare hade han styrketränat och tillbringat flera timmar om dagen på gymmet. Familjen i Stockholm ska av släktingar ha fått rådet att skicka honom till Libanon för att tillbringa några veckor med anhöriga i flyktinglägret Nar al-Bared. Svensken lämnade Stockholm och reste till Libanon och till flyktinglägret i våras. Bara en månad senare greps han av den libanesiska underrättelsetjänsten. Pappan, min son är oskyldig. Libanesiska och svenska myndigheter är mycket förtegna om omständigheterna kring gripandet av 20-åringen. Jag kan bekräfta att en svensk medborgare i 20-årsåldern är gripen i Libanon. Jag kan inte säga något om vad han är misstänkt för. Ambassaden är inkopplad i ärendet, säger Rasmus Eljansson på UD:s presstjänst. Expressen har träffat 20-åringens pappa. Han bekräftar att sonen gripits, men vill inte diskutera misstankarna som riktas mot sonen från libanesiska myndigheter. Min son är oskyldig, du vet hur Libanons militärdomstol är, de griper folk på falska grunder, säger pappan. Expressen har läst delar av den hemligstämplade utredningen i Libanon. 20-åringen erkänner, enligt förhörsuppgifter, att han hade planer på att tillsammans med 3 andra IS-sympatisörer i Sverige grunda en jihadistisk cell, som skulle finansieras av lån. Han berättar bland annat om ett misslyckat rånförsök mot en ICA-butik. Cellen planerade också, enligt de handlingar från militärdomstolen som Expressen tagit del av, att spränga bankomater. 20-åringen studerade svensk polis. 20-åringen säger i förhör att han fick direktiv av IS i Syrien att undersöka möjligheterna för att kidnappa barn till västerländska diplomatfamiljer i Sverige. Därför skulle han också försöka att kartlägga barnens skolor och gym. 20-åringen ska tillsammans med andra IS-sympatisörer ha deltagit i demonstrationer i Stockholm. Enligt egen utsago i förhören för att studera hur svensk polis agerar på fältet. En av demonstrationerna ägde rum utanför den amerikanska ambassaden i Stockholm. 20-åringen erkänner också, enligt domstolshandlingarna, att han var i kontakt med jihadister i Frankrike och de ska ha haft planer på att utföra politiska mord. I samband med gripandet i Libanon beslagtog den libanesiska underrättelsetjänsten 20-åringens dator och mobiltelefon. Enligt uppgift hittade man där bilder på honom på en skjutbana i Stockholm. Enligt utredningen ska 20-åringen ha besökt skjutbanan för att träna sig i vapenhantering.
20-åringen fick order av IS. 20-åringen erkänner att han har gjort en edsavläggelse för IS och att han fått instruktioner från IS via krypterade appar hur man bygger bomber. Han berättar att han känt mannen som rekryterade honom sedan 2013. 20-åringen säger i förhören att han fick order av IS att åka till Libanon för att därifrån ta sig över till Syrien och träffa en IS-emir som skulle diskutera möjligheterna att utföra de planerade terrordåden i Sverige. Representanter för advokatbyrån som försvarar 20-åringen bekräftar Expressens uppgifter om vad 20-åringen ska ha berättat i förhören, men menar att 20-åringen är oskyldig och att han har tvingats till att säga det han sagt under press. I slutet av december ställs 20-åringen inför rätta i Libanon.